Uy. Sos Nick Troelio. Well, so snake tell you, Patrick. Vilket mål, Elio. Soya. Nido, seten. Broelion. Seten. Broelion, soja. Jättebra. Nido, shoot. Bra Elion, så ja. Snyggt, kom igen. Så jävla bra. Bra, så ja, jättebra. Skitbra. Bra Elion, två mål. Thank you.
Det är höger. Det är en Z. Är det en Z? Jättebra.